Spela en låt från våran nyaste skiva, Kingmaker. Den här låten handlar om att fara ut på turné och spela hårdrock! Traveller! Den här heter... Traveller! We'll be right back.
Streamer! Bra! Streamer! Nästa låt heter Rider Butter. Can you hear me?
Tack så fan! Tyvärr börjar vi närma oss slutet. Vi har bara två låtar kvar. Men då vill jag säga att ni alla är med på de här två sista. Och röjer så fan, kan ni göra det? Jag sa, kan ni göra det? All right, vi som ställer av det här. Det låten heter Shadowhunter. Tours. Because John and Freddy couldn't join us. But luckily we had good friends who helped us out. So let me introduce you to the first person. Noah! Out of
the dark. Let's party. Come on!